Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Drake Hollow här på kanalen med Stärstick. Nu kanske det är någon där ute som tänker, kommer Pattan hålla en rockkonsert med en trasgitarr som man håller helt fel? Nej, det kommer jag inte göra. Vi kommer göra någonting helt annat. För det är nämligen så här att jag har byggt waypoints, så det heter duga. Så här är det. Waypointsen som är dragna här, alltså linjen, de har jag fixat. Och sen så har jag byggt från mitt hem. Sen har jag byggt waypoint på waypoint på waypoint för att hamna då på den här punkten. För att sen kunna koppla ihop allting. Jag kan koppla ihop det. Det kommer bli nice. Jag vet i och för sig inte riktigt vad som händer när man kopplar ihop det. Det kanske blir onice. Men jag tror att det blir nice. Jag tror att jag sa någon gång i förra avsnittet att det skulle krävas typ 10 stycken waypoints. Men det blev 1, 2, 3, 4... 5, 6. 6 stycken behövde jag, inte 10. Och vad mer? Jo, nu är det så här. Nu ska vi koppla ihop de här. För nu ska jag få alla mina saker. Det kommer bli hur nice som helst. Så, vi hoppar upp här. Och så åker vi vidare. Jaså! Där är ni och springer. Vet du vad det är? Det tycker jag inte om. Ja! Och så visar jag. Whoops! Aj, aj. Sväck! Oh, ja, det var precis. Oh my god, jag har ingen liv kvar heller! Ohoho! Oh, det där hade kunnat gå så dåligt. Jesus Christ. Det jag skulle säga är att jag har faktiskt varit på den här ön också. För att jag var tvungen att jaga... vad heter det? Såna kristaller. Crystals. För att jag behövde ha kristallerna till att bygga såna waypoints. Men jag har fixat det. Ursäkta. Vad är det här? Är det så här det ser ut? Glider de en och en? 20 klot. Ska det komma en klot här då? Där kom det. 8-19. Wow! Det här kommer ju ta jättelång tid. Det här är orimligt. Det här kommer ju ta galet lång tid. Åh, det här är inte jag tid med. Skämtar du med mig? Men de där två, de har jag definitivt tid att gita på. Så. Ja, du ser lite orolig ut. Du bör vara orolig. Vad ska du göra nu? Ska du komma... Whoops! Smäck. Sådär, nice. Hoppar jag på huvudet? Hopp! Jag klarar mig. Donk! Jag missade den! Vad är hela friden? Och han hoppar undan. Aj, aj, aj. Okej, inte ner i såsen. Dimma menar. Det är inte sås, det är dimma. Okej, kom igen då, kom igen då, kom igen då. Hopp! Jag backade in. Okej, det här är inte bra. Vad kan? Okej, vad händer med mitt sikte? Vad händer med mitt sikte? Det är obefintligt. Det är helt obefintligt. Jag känner att mina fighting skills är lika med noll. Varför tittar jag inte genom ringen? För man tittar väl genom ringen. Så, lika med noll. En raid också. 8 minuter. Men alltså det här kommer ju ta en evighet. Okej, det är 11 stycken från i det kvar den. Och här har vi 15. Det här kommer ta jättelång tid. Det är dock ganska nice att få åka på den här linan. Men jag gillar inte det här ljudet. Det här ljudet av att det är en halv okej stämd fiol. Smäck! Alltså jag missar varenda en. Vad är det med mig? Varför kan jag inte fightas för? Nu har jag använt jättemånga av de här healing salve. Kan jag göra fler? En kunde jag göra. En sån där har jag... Hade jag inte. Aether Ward. Ska jag göra fler? Vi gör fler. Vi kan göra en till. Vi kan göra två till. Då har jag alltså... Wow, du har 16 stycken. Det är nice. Jag tyckte det lät som att det var någon som var spatserade här. Men det kanske inte var det. Jag borde röra mig typ där. Yeah. Nej. Jag tycker inte om de där spränggrejerna.
som sagt, mina fighting skills är obefintliga. Helt och hållet obefintliga. Obefintliga är namnet, eller ordet. Kan jag gå in här också? Jag kanske testar det. Det kan jag inte. Är det lättare att använda ett snabbare vapen? Det kanske är det. Jag kör ett snabbare vapen. Det får vara så. Jag saknar min pickadoll. Det var min bättre vän. Bästa vän kanske. Nej, bästa vän. Det är mina drakes. Jag måste gå hem och hälsa på mina drakes. Jag tror att det... Nej, jag får inte kolla kartan när jag åker här. Där! Okej. Nu råkar jag komma åt Windows-knappen. Vi ska kolla här. Här ser jag faktiskt att det finns såna här saker. De tar jag. Det är lite mat till mina drakes. De kan behöva mat. Jag ser att de faktiskt behöver mat. Så. Plopp. Och så fortsätter vi. Reverse. Nej, jag vill inte åka reverse. Hopp. Och så hoppar vi hit. Ta den. Vi måste ge en mer mat. Massor med mat ska mina drakesar ha. Kul idag, kul idag. Hur lång tid var det kvar nu innan? Vad händer med mina grejer? Jag tror de skulle hamna på hög. De bara puffar. I deposit. Nej. Jag har inga. Va? Vart hamnar mina prylar? Det är ju massa cloth. Är det ett skämt eller? Åh, titta, du har en liten present till mig. Kan jag väcka dig nu? Det kan jag. Lite taskigt. Men jag väcker Repeepen då. Han är jätteglad. Fantastiskt glad. Obtain gift. Vad är det? Obtain gift. Nej, men jag tittade, jag fick en till gitarr. Nice. En till gitarr. Vi plockar den. Nej, det gör vi inte alls det. Hur ser det ut med mina vapen här? Den där gitarren är ju trasig. Om jag gör så här. Om jag tar den. Och så droppar jag den. För nu hade jag ju trasigt av jättemycket. Då kan jag gå och sälja det till den här kråkan där borta. Skatan. Kråkkräket. Här är kråkkräk. Ska jag sälja lite grejer. Hockeystick, den var ju dålig. Det var den faktiskt. Weedhacker, hur var det med den? Var den dålig? Nej, det var den inte. Gitarr. Jag har två gitarrer. Jag har en gitarr som är bra. Vi droppar den där. Nu är det foam hand och en gitarr. Vi ska inte ta gitarr, jag ska snacka kråkräket. Nej. Där. Trade, yes. Herregud vad svårt. Vad det ska vara svårt? Varför? Varför är det svårt för? Jag vet inte. Gitarr, det säljer vi. Och sen skulle vi sälja Foamy. Här hade vi foamy där. Foam hand. Number one foam hand. Sälj. Så, det var sålt den. Jag har fått kommentarer om att jag måste sälja mina saker. Annars blir folk ledsna. Det vill jag inte. Jag vill inte att folk ska vara glada. Så, då tar vi upp den här. Tack så mycket. Gitarr, fantastiskt. Det är snart en raid alltså. Vad kan jag bygga mer? Så där vill jag inte bygga. Alltså, det här har jag funderat på. Advanced Curio Workshop. Jag har ganska mycket mat. Aha! Så jag får dem till någon form av sån här... liksom centralbank. För jag ser att både lumber, scrap och fabric ökar. När allting ökar. Det var nice. Det är okej. Okay. Då vet jag vart allting kommer. Vad var det jag skulle göra? Jo, just det. Advanced Curio Workshop. Jag har ju tillräckligt mycket prylar för det. Men jag saknar någonting som någon sån här form av elektricitet. Jag har ju elektricitet här. Men varför får jag inte bygga den för? Ska jag uppgradera? Nej, det ska jag inte göra. Det här är jättekonstigt. Jag förstår inte. Fast i och för sig, jag förstår ju varför. För det står ju required. Och jag har ju inte det som är required.
Vad satte jag ner? Cabbage. Nej, jag vet inte. Jag planterar här. Carrot. Morötter. Morötter och kål. Det är 2 minuter kvar till raiden är här. Vad hinner jag göra på 2 minuter? Jo, jag kan ta och fylla den här med massa gotti. Den behöver inte fixa. Den behöver inte fixa. Ska se. Inspect. Hold cleanse well. Men det behöver jag reparera, säger jag. Ursäkta, X. Vad vill du? Jaha, du ville någonting. Du ville... Just det. Det är en massa charms jag behöver ta av de här. Jag tar ingenting. De ger mig det. De vill ju ge mig det. Herre, gå inte göm dig. Trettio charms. Där har vi crit environment. Vi hoppar den. Hade jag fått någonting av dig? Evening. Ja, jag hade fått. Och du var 10% crit chans. Det är inte jättedumt egentligen. Vad hade du då? Toilet. Det låter nästan som toilet. Du hade extra item drops. Okej, okay. Vi låter dig vara. Var är den sista lilla krevaten då? Hoppar du upp från ingenstans där? X. Krimlet. Gifling. Repeat. Just det är repeat. Repeat måste jag ta och utveckla också. Men nu är det en halv minut kvar. Jag hinner utveckla repeat innan. Give crystal. Malachite. 1, 2, 3, 4. Draken måste utvecklas. Jag väljer dig. Nu kommer du få 2 spröt. Då kommer faktiskt få 2 spröt. Och nästa utveckling, då får de väl 3 spröt, va? 15 i fire damage. Ja. Remove opportunities. Den tar jag bort. Nice med fire damage. 15. Det var 6 innan, tror jag. Liv. Min attack. Okej, okay, nu är det dags. Det brinner ju. Jag har en brinnande gitarr. Så sjukt nice. Oh my god, okay, nu kommer en massa player health. Jag har gått upp i level. Är det mitt cam som har gått upp i level, kanske? Det här är någonting nytt. Nu hänger inte jag riktigt med på vad som hände, men det gör ingenting. Heja! Smäck! Åh nej. Håller du på? Dumma runt här. Wow, vad han... De verkar som att han tar fire damage över tid. Jag såg massa tvåor som bara fladdrade. Ja! Kolla. Nu dör du. Nej, det gjorde han inte. Men spring inte iväg, din fege ursling. Ett skämt. Och så sätter han ut dem där. Aj. Fege ursling. Rubber scrap. Okej. Okay. Den tar vi. Reach camp level 4. Var det inte camp level jag gick upp? Vad gick jag upp i för level då? Gick jag bara upp i level? Det kanske jag gjorde. Det kanske bara var jag. Men vad är det mer som ska göras nu då? Toolet. Ska jag hålla dig? Du vill bli hållen. Egentligen borde jag kanske ta och utveckla någon av de här till nästa steg. Griv crystals. Kan vi ge dig... Ha! Kyanite. Hur många? Jag hade en. Då ger vi inte dig den. Då struntar vi det. Är det någon annan som vi kan ge någon mer? Alltså det här! En brinnande gitarr. Det här blev nästan en hårdrockskonsert. Det här är helt fantastiskt. Jag tycker det här var riktigt awesome. Awesome, sasom. Att jag har min brinnande gitarr. Men vad är det? Det är några kristaller som jag har ganska mycket av. Och det är... Jade. Och vem vill ha jade? Vill Krimlet ha jade? Give crystal. Du vill ha jade. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stycken. Då blir du adult. Då blir du en vuxen Drake. Du kommer få 3 spröt. Jag ger dig 3 spröt. Varsågod. Spröta på. Spröta vidare.
Okej, han växte inte jättemycket. Jag hade trott att han skulle bli större. 50% crit environment. Camp level up. Jajamän, jajamän. 6 improvements. Vad var det för något? Badkar. Camp budget increased. Okej, från 30 till 50. Det här. Buff slot unlocked. Jag kan få fler buffar. Nice. Okej. Crimlet advanced to adult. The crim... vänta. Camp increased. Okej, det är jättemycket som kommer att hända här. Player health. Jag gick upp i HP. Vad hade du för någonting? Jag vill veta vad Ifling hade. Vad hade du för buff? Du hade crit chance. Ja, klart för att ta crit chance. Hur ger det mig? Nu har jag både eld och crit. Det är fantastiskt. Escape. Men alltså det här var riktigt trevligt. Vad håller du på med? Jag tänkte väl. Ett nytt uppdrag, kråkan. Okej, men en sak är sänder. Nu ser jag att både mat och vatten är inte jättebra. Jag ligger efter med allt. Jag vill inga frön. Nej, inga frön att använda. Okej, då vet vi det. Craft. Nu! Kan jag bygga den här? Det var... Haha! Det var level som jag behövde. Nice. Och vänta. Jesus, fel knapp. Men nu kan jag bygga den där. Trevligt. Bank. Wow, den här är jättestor. Det här är ju 3 stycken. Vad coolt. Men jag behöver inte det. Jag har ju för lite toolets. Nej. För lite drakes har jag. Toolet är en av mina drakes. Entertainment kan jag bygga. Nähä. Pinball machine kan jag inte. Nej, just det. Circuitry saknar. Jag saknar circuitry. Vart är det ifrån? Det vet jag inte. Jag saknar det i alla fall. Jag kan inte bygga den. Vad med mer? Drinking water. Defense. Där har vi ett tall wood fence. Jag har inte byggt något defense än. För att jag har tyckt att ett litet fjantestaket känns lite fjantigt. Det är som att det är ett litet fjantestaket. Tall wood fence. Den behöver jag låsa upp också. Den är ju större. Den är längre. Det är därav namnet. Tall wood fence. Vad har vi här? Tub planter. Okej, vänta. Vi måste låsa upp den där. Vill du spendera 2 skimärks? Ja. Jag vill bygga en sån. Det kan... jag kan inte bygga den. Jag kan inte bygga den. Så det require någonting annat. Okej, okay, då fortsätter vi. Oh. Power relay. Den kan väl också... Ett power... Jag förstår, som jag sätter ut en sån här på något ställe och sen kopplar då det här bandet till den, så kommer jag få möjlighet att kunna göra en pinball machine. Kan det vara så? Kan det vara så enkelt? Ska jag sätta flipperspelet här? Det kan vara så enkelt. Ska ni bygga den där nu? Vänta. Jag kanske måste låta den bygga klart den först innan jag kan sätta ut min pinball machine. För nu borde jag kunna koppla då. Koppla de här sakerna. Nähä, vänta. Okej, kan det vara så här? Kan det vara så här? Vi tar bort den. Och så tar vi den. Fel. Jag vill ju använda... Hur kopplar jag ihop de här? Hallå? Hur var det jag kopplade kabeln? Jag vill springa runt med en kabel. Hur... Vänta, inspekt kanske. Eller för att den är trasig. Nej. Där. Då har vi någonting. Den. Då drar vi den. Till... Där, nu. Nu har jag fått connect till den. Okej, okay. Då har jag gjort någonting. Jag har lyckats med en sak. Kan jag bygga...
Varför får jag inte bygga den här? Alltså, require 3 elektricitet. Men här har ju jättemycket elektricitet. Nej, jag fattar inte. Det där får jag ta och dola med en annan gång. Hinner jag mena med det? Ja, det kanske hinner. Vi kollar vad kråkan har att säga. Vad hade jag med? Jag hade en... Här! Blighted water pump. Vad är detta? Blighted water pump. Water relay. Och sen till planta ett pine tree. Okej. Mycket nytt, mycket nytt. Vi kollar vad kråkurslingen. Nej men titta, du har verkligen byggt det här stället helt fantastiskt. Jätteduktig. Terminus verkar sova. Det är väl lika bra. De kanske har till och med dött. Haha. Det är dags att du måste ta och bli ett med kraften igen, unge Padawan. Han är ingen jedi, jag vet. Han är ingen jedi. Men han måste attuna sig själv. Gå upp till altaret och koka på. Koka på. Vi kommer att se till att du kommer hem på nolltid. Skämtar du med? Ska jag få åka hem nu? Nej. Begin ritual. Okej. Okay. Va? Är vi redan färdiga? Nej, det här måste vara skämt. Du är hem. Nej, det kan omöjligt vara slut nu. Nej, givetvis. Kraften är inte tillräcklig. What? Nej, vad var det där? Vad var det där? Vänta, va? Defeat the great... Wow! Vad är det här? Nej. Det här är helt crazy. Det är en Terminator. Åh, nej. Ja. Wow. Okej, han har ganska mycket HP. Aj. Ja. Vi hoppar vidare, Okej. Nej. Oh my god, det här är inget bra. Vänta, men bubbla. Han har sköldat sig själv. Den fegisen, den fega urslingen. Brinn. Oh, stick brinn, menar. Åh. Aj. Wow, den tålde jättemycket. Aj, jag dodgade in i den där. Okej. Okej. Ta lite HP. Jag ser att jag har jättelite HP. Smäck! Jag missar honom. Missar ner. Smäck. Nej. Smäck. Din fes! Okej, han gjorde ganska saftigt med skada. Men det är bra att slå han eftersom att då... Ah! Jag missar han hela tiden. Hur kan jag missa allting? Aj. Stick. Jag har jättelite HP. Smäck. Sluta slå på mina saker. Jag måste ta HP. Vilken brutal tur att jag gjorde såna HP-bruttar. Smäck. Yes. Nu är jag nära. Vänta, jag har ju ett avståndsattack. Aj. Bam. Okej, en till. Bam. Yes. Jag fixar han. Nails. Vad är det här? Cluster. Men det är ett vanligt cluster. Var det där typ en boss eller? Så sjukt nice. Okej, kråkan. Besök den vise kråkan. Jag förstår mig inte på dem där. Det var ju så trevligt här. Men de är bara besatta av eld och brimstone. Det finns ingen harmoni i någonting som de gör. Det här kompletterar saker jag är rädd för. Det verkar som att de håller vakt vid häcken. Ingen kommer hem så länge de håller vakt. Okej, då är det så. Jag tar mig hem. Jag är fast här. Drakes, de har speciella sätt att röra sig runt här i Hollow. De kan ta dig till ett säkert ställe där du kan bygga upp din styrka. När du har kommit dit så kommer du mötas av en kompis till mig. Jättetrevlig. Hon kan... Är det förmodligen den här... Hon som skrev på plankan där.
som var ett brev, fast som var en planka. Vad hon hette, Sarah kanske. Hon hette Sarah, tror jag. Hon kan vara lite märklig, men hon är snäll ändå. Hon kan känna igen en god person om hon ser den. New quest, travel. Res till en ny region. Ursäkta, va? Va? Leave region. Åh. Men jag är inte färdig här. Jag är massor som är outforskat. Jag har till och med två Drake som är ohämtade, som inte hämtade. Säger man då? Man kan säga ohämtad. Jag kommer från Norrland. Jag kan säga ohämtad om det är så. Jo, men visst. Hörde du den där Drakesen här borta? Två stycken, måste fara hämta dem. Men okej. Okay. Så jag ska alltså ta mig härifrån. Jag ska ta liv, alltså lämna det stället, lämna den regionen. Det är jättemärkligt. Jag har precis börjat bygga här. Ja. Jag måste ta hela upp mig själv också. Hur jag ska göra? Ska jag stanna kvar och hämta mina drakes? Eller ska jag bara lämna dem i sticket? Eller tar jag med mig dem? Jag kanske tar med mig dem. Det är det jag säkert. Ja, hur jag nu gör, det får jag helt enkelt klura på till nästa del. Så med det sagt så ska vi stå här i soluppgången och titta på den brinnande fantastiska gitarren. För nu är det slut. Men som sagt, tack för att du tittat på den här videon. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och lägg en prenumeration på kanalen med Starstreck. Om man inte redan prenumererar givetvis. Kolla in vår Instagram. Den finns länkad nedanför i videobeskrivningen. Så ses vi i en helt ny video. Och det ska bli spännande att se vad vi gör i nästa avsnitt. Kan det vara så att vi direkt åker till den nya regionen? Lämnar allting? Eller kanske att jag hämtar Drakes, de andra två Drakes en off-cam. Kanske gör så. Och så börjar vi nästa avsnitt med att åka till en ny region. Så kan man då kanske göra. Det ska bli väldigt spännande. I nästa avsnitt, då börjar vi med att åka till den nya regionen. Det kommer bli nice. Men hur som helst, vi ses i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som Pattan. Hejdå!